I morse fick jag mitt paket ifrån Elf. Och så jag tänkte börja med att visa vad jag fick för någonting. Så här ser mitt paket ut. Hamnar i min brevlåda. Så. Först kan vi ta fram. Där ser vi. Det här är en eyeshadow cream. Ögonskuggskräm. Förpackningen ser ni är väldigt simpla. Och det här är en av anledningarna till att de kan ha så låga priser då. Nästa grej är en likadan. Jag ska bara hålla upp den rätt. Det här är i färgen Mocha Swirl. Vilket är två bruna färger. Ska vi se som... Den ena är lite mera rosabrun och den andra är då mörkbrun. Jag tycker om att hålla på med väldigt naturliga färger. Även fast jag är rosa så rosa galen så tycker jag ändå om brun väldigt mycket. Men den här, den ser nog mer rosa ut i kameran än vad den faktiskt är, ser jag nu. Den är mera mörk chokladbrun och ljus chokladbrun faktiskt, ska vi säga. Så. Och sen ska vi se, jag ska ha en till. Ska se så jag håller den rätt bara. Så. Det här är i färgen Black Licorice. Som då är en svart och en silver. Och jag vet, känner det knappt här. Just det. Jag beställde en eyeliner. Den här är vattenfast, vilket jag verkligen behöver. Mina ögon tåras lätt. Och jag tycker om att göra en vinge längst ut i ögonvrån. Och den brukar oftast försvinna ganska snabbt på grund av att mina ögon rinner. Ni ser, 19 kronor. 19 spänn. Då får du två färger. Vilket är helt insane. Det kan man då föra. Där är min olive. Min mocha swirl. Ja, det ska vi föreställa rosa då. Det hade lite dåligt ljus. Sen så finns det också... Jag ska visa dem jag hade först bara. Och här var då black licorice. Den ser nästan lite blå ut på den här bilden, men det är den inte. Sen får saker kvar. Jag köpte också en. Och den vill inte komma ut. En foundation-pensel. Underlagspensel. Lite svårt att översätta sådär exakt. Men den är i alla fall till för att pensla på sin foundation. Jag kände att det verkligen var dags därför att jag har tidigare använt såna här vanliga makeup-svampar. Såna här i skumgummi typ. Men jag upptäckte att det var inte speciellt fräscht eftersom det är mer att man ska typ använda en gång och sen slänga bort. Vilket kan bli ganska dyrt. Och sen har jag helt enkelt bara lagt på. Senaste tid har jag lagt på min underlagskräm med händerna. Med väldigt rena händer. Ja, det har gått ganska bra. Men som sagt, så det här behövde jag verkligen. Så det här ska bli jätteintressant. Svår för förpackningen om jag säger så. Lite våld. Så ser den ut. Oj, jösses. Wow. Det går inte att förklara hur len den här är. Jag lovar. Wow. Det är motstånd liksom, men den är så len så att det inte är sant. Den är väldigt snygg. Måste säga så här pärlemo vit. Urtjusig. Wow, det här ska bli jätteintressant att testa måste jag säga. Ska vi se. Så. Vart det mycket grejer här. Sen har jag en sista sak som jag ville testa.
Och det är... Wow! Står det. All over cover stick. Så det är som foundation på en sån här stick. Hur man förklarar det. Jag tog faktiskt den ljusaste färgen. Jag tänkte att är den för ljus så kan man använda den som lite så här highlighter på käkben och lite kanske concealer-aktigt hade jag tänkt mig. Eller så duger den väl som underlagskräm också. Ah, precis. Men den kan användas som concealer. Som sagt, paketen är inte smickrande. Men hallå, 20 spänn. I don't care. Så det här är den ljusaste färgen. Det här är då fair. Och så ser det ut. Kan vi bara, jag har datorn här så jag kan kolla all over. Den finns i fair. Och det är den jag har. Så finns den i light. Och i medium. Medium ser lite mörk ut. Man kanske kan använda den som den här bronzer. Om man känner för det. Mm. Åh, den luktar... Det står att den ska lukta sugar orange. Mm. Ja, det här blir nog bra. Jag ska testa de här grejerna, nu börjar det här klippet lite långt. Jag ska se till att jag kunde ladda upp det. Men det var allting som jag hade. Och alla de här grejerna kostar 20 kronor styck. Det står ingen pris här, men det gör de i alla fall. Alla grejerna kostar typ 20 kronor styck. Jag är toknöjd. Jag ska testa de här grejerna nu. Får vi se om jag filmar eller inte. Men ja. Så att har du dålig ekonomi, intresserad av smink. Gå helt klart på den här sidan och titta. Därför att. Ja. Jag kan inte säga riktigt än vad jag tycker om produkten. För jag har inte testat den. Men. Ja. Det här gjorde mig glad. Ja. Hej då så länge.